Om en kristall bleknar av solljus, har den fortfarande kvar sin energi då? Det tänkte jag försöka svara på i denna video. För ett tag sedan så la jag upp en bild på Facebook och på Instagram på den här ametisten som jag har haft ute i min trädgård hela sommaren. Och då var det många som frågade om den fortfarande har kvar sin energi. Det korta svaret på denna frågan det är ja, det har den. En lite längre förklaring är att när atomens kärna har en färgladdning, det vill säga en extra färgpartikel som i en ametist, så kommer fotonen från solen att slänga ut den här extra färgpartikeln när den träffar atomen, vilket ger en färglös eller en neutral atom. Och om en foton träffar en neutral atom så kommer den antingen att reflekteras bort eller så kommer den att absorberas och alstra värme. Alltså övergå i en annan energiform. Och här innebär det att när solens strålar träffar din kristall så sker en reaktion i kristallen som gör att fotonerna slår bort färgpartiklarna i kristallen, vilket leder till en blekare kristall. Men har den då kvar sina egenskaper? Ja, absolut. Men bara i en liten annan form eftersom färgen har förändrats. Det här är fortfarande en ametist, fast en väldigt ljus ametist. Jag ser kristaller som små personligheter och som alla har olika egenskaper, även om de tillhör samma familj. Titta till exempel på de här stenarna. De är allihopa ametister och har ametistens egenskaper. Men kolla vilken skillnad det är på dem ändå. Både i färg och i form och trots att alla tillhör samma familj. Klart att det skiljer lite på egenskaperna på denna och på denna och på den här, trots att allihopa är ametister. Jag brukar jämföra det lite som syskonen i en familj. Även om man har samma efternamn så betyder inte det att alla syskon har precis samma egenskaper. Samma sak är det med familjen ametist eller familjen citrin eller familjen florit för den delen. Är du med på hur jag menar? Det är därför jag rekommenderar att man tar sig tiden och lära känna sina kristaller innan man använder dem. För det kan skilja en hel del mellan två ametister som till exempel de här två. Eller de här. Jag brukar sätta mig och meditera med den kristall som jag vill lära känna ungefär 10-15 minuter, några dagar i sträck, det räcker. Och då antecknar jag allting som kommer till mig, för då får jag till mig precis vad den här kristallen har att säga och vilka speciella egenskaper den har. Och då vet jag också hur jag bäst kan använda den. Jag har skrivit ett blogginlägg om det här och där finns också en meditation som kan guida dig. Jag lägger en länk under videon till det. Och för att återkomma till den här solblekta kristallen så känner jag att jag nu ser en helt annan dimension i den som förut har varit dolda för mig på grund av färgpartiklar. Jag ska göra en närbild av det så får du se vad du tycker. Ja, tack för att du tittade. Hej då!